Just då, vi plockar fram massa grejer, ser jag. Idag ska vi se hur det går till att mäta ved. Eller virke. Mm. Timmer och så vidare. Är det till privatpersoner eller till industrin du tänker på? Tänker både och faktiskt. Jaha. Ja, det är kul att veta. Eller... Ja, det är bra att veta i alla fall. Ja. Mm. Men då undrar jag ju... Vad har jag för kunskap ja, i detta? Vad har du för kunskap? Det är ingenting man bara kan göra en YouTube-film och säga att man kan... Slänga upp i kammer. Men i det här fallet så är det så att jag är ju för några år sedan. Så gick jag en liten utbildning och blev akkrediterad virkesmätare. Mm. Akkrediterad undrar kanske folk på det betyget. Ja, jag med. Ja. Och det innebär att man har fått ett bemyndigande då, att man har fått rätten att mäta virke då genom virkesmätarföreningen. Så, vad bra. Mm. Så du har kunskaper med det du gör nu alltså. Din trovärdighet är 100% sant. Ja. Eller? Ja, i det här fallet. Ja, ja vi vill... Ja, men vi ska visa lite hur det går till när man mäter virke. Och vi börjar med de som är till privatpersoner först. Ja. Volymen alltså på... En trave. Mm. En trave, det är en hög i skogen. En hög med timmer. Kan ja. Man säga så? Kan man säga. Ja. Nu sa vi timmer och många hänger upp sig på det, för det heter ju inte det. Men skit i det. Vad heter det då? Är det olika sorter? Det kan vara massa ved, timmer och kub och... Det är farligt. Det är farligt med svenska ord. Har ja. Vi upptäckt. Ja. Och jag kan inte prata som vanligt. Men över till dig, Marcus. Vad ska jag säga? Ingenting. Vi tar introt här nu. Så, nu så ska vi då räkna ut hur mycket här ligger den här ältan, högen, traven. Mm. Så då börjar vi med att se hur långa bitarna är. Så vi får längden på virket. När man gör såna här högar, eller vad du sa att det hette. Ja. Då ska de försöka alltid ligga på samma sätt så att de är liksom... De ska vara jämna i ena kant, ja. Mm. Nu är detta samma längd på detta, så det är rätt så enkelt. Det är 2,77. 2,77? Mm. En annan fråga. Detta, är det manuell huggning eller är det en skot? Detta är manuell huggt. Ja. Detta sortimentet ska inte gå till ved. För detta är ju junker. Mm. Det ska gå till golv i Danmark. Golv i Danmark. Så därför är det en längd av 2,77. Ja. Och det ska vara 2,75 och sen kör man det ett par centimeter övermål. Och sen får inte vara över 2,80 heller om man ser att junker. Mellan 2,75 och 2,80. Ja. Det är 2,77. Så har vi längden på det virket. Längden på virket. Och det var 2,77. Ja. Ja. Då ska vi ha själva travens längd. Vad är det du börjar med nu? Nu sätter jag måttbandet där. Mm. Och det är längst ut. Så drar jag strecket, jag börjar där. Så jag vet det. Okej. Okay. Och så nu blir jag ju, nu provmätter jag så att traven blir 5 meter. Du provmätter med måttbandet? Ja, för det ska bli enkelt att räkna ihop den här. Och då ska man dela upp den här traven i sektioner. Hur många då? Ja, den är så liten så det blir väl... ska vi ta 4 sektioner? Så kan man tänka på det också om man ska sälja till privatpersoner då, där det ska mätas vid bilväg till exempel. Att försöka få så jämnt trave som möjligt. Det blir lättare att mäta. Och inte sådana här pyramider som man har sett ibland. Att det går ut så. Det är mycket svårare att mäta volymen för att få det rätt. Så är det 5 meter. Då tar vi 2,5. Vi drar ut det där lite långt. Vi tar 1,25 och så hälften på 1,25 är ju 65. Då sätter vi ett och det är väldigt lite. 65 sätter vi 2. Och så sätter vi det.
Hur många tar du emellan nu då? Ungefär 65 emellan. Då har vi 5 meter att stå. Har vi gjort olika markeringar här. Du har gjort raka streck och prickar. Ja. Precis. Och då antar jag att det har olika funktioner. Ja. Så nu kommer jag till att sätta tomstocken. Nu ska vi mäta höjden här, genomsnittshöjden. Mm. Och då kommer jag att sätta tomstocken där det är dubbelprickar. Och så räknar jag hur mycket volym här är mellan enkelsträcken, höjden, genomsnittshöjden. Och då får man ju tänka att här ligger ju pinnar här också. Och de pinnarna ska man då lägga i här. Så man får räkna upp dessa i detta hålet. Så vi får med dem också. Och så tar man då nederkanten på den nedersta. Sätter tomstocken där. Och där. Då ska vi då tänka en tänkt linje här emellan och så ska de också i där. Då lyfter man upp dem och då hamnar vi ungefär där i höjd skulle jag säga på 1,25. Jag vill lägga i dem. 1,25. Skriver vi upp det i blocket så vi kommer ihåg det. Så är frågan om du la pennan. Ja. Inte den vägen. Hur går det med pennan nu? Och den blås ner. Ja, men du kan gå och kolla i min våld för det kan ligga pennor där. Nej, men kolla. Vem är det som kan leverera rätt? Kolla på den pennan. Mm, vad står det? Postnord. Ja, den andra pennan var jättebra att skriva med. Ja. Leta upp den sen. Nu har du 2 siffror. Jag ska ha fler siffror. Uh-huh. Är det 1,25 är? Det var höjden på traven på det måttet. Mm. Då tar vi ett nytt mått. Återigen går vi hit här. I prickarna. Mm. Och hitta medelhöjden. Då är det från det strecket då vi ska ta. Är inte den som är större där då? Från det strecket där. Ja. Till det strecket där. Och så medelhöjden på det. Ja, okej. Okay. Mm. Ja, vi tar 1,18 där. Lägger inte pennan där igen. Nej. Då tar vi nästa. Gå ner lite där. Så tänker vi från det strecket där till det strecket där. Så lite bort. 1,20. Och så är det sista här. Där har vi det. Så ska vi tänka att lite av det ska upp så det fyller den luckan där. Och den där. 90. Då har vi det travens längd. Och
Vill man vara noggrann så mäter man även baksidan på traven, för det kan skilja i höjd. Om man vill vara exakt så gör man det också. Så, då har vi virkets längd, djup och höjd. Så kan vi räkna ut stor volym här är. Genom att ta genomsnittshöjden då. Och sen ligger det på sån här så kallad underlag, virket. Då får man ju tänka att om man vill köpa med dem också, att man mäter volymen på dem. Och får med dem i högen. Och enklast då det är att räkna antalet underlägg och diametern. Och så räkna ut volymen på de underlagen som det heter. Nu har vi virket här. Alltså nu fattar jag inte riktigt hur du räknar ut. Du är ju till mattesnille, men det plussar du alla och delar med någonting. Nu har jag då fyra höjder. Ja. Lägger ihop de höjderna och delar med fyra, så får jag medelhöjden. Precis. Så plus, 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 plus och så en dela. Mm. Då fick vi att medelhöjden är 1,13 meter. Då ska vi se hur mycket travad volym här är. Då är det ju 2,77 meter. Alltså, det var i stockarnas längd. Ja. Och själva travens längd var ju 5 meter. Mm. Och genomsnittshöjden var 1,13 meter. Mm. Då har du tre stycken siffror där då. Mm. Och hur räknar du dem nu då? Nu multiplicerar vi dem. 1,13 gånger 5. Sen tar vi det gånger 2,77. Då fick vi fram att det är 15,7 kubikmeter travat. Så här är alltså 15,7 kubikmeter travat mot även katalysmeter som vi säger. Och så då plus underläggen. Underläggen är det som virket ligger på. Mm. Så är det. Det är så du räknar ut volymen om du ska sälja ved till någon eller köpa ved av någon i sån här form. Men om man inte riktigt vet vad volympriset är då, om man ska sälja eller köpa, kan man ta reda på det någonstans ungefär var det ligger? För det är väl kanske lite olika på vilket träsortiment det är också, eller? Ja, det skiljer ju klart om det är det för träslag också. Ja. Så man får nog kolla runt lite. Det är flera som säljer ved så man kan kolla runt lite bland dem vad de tar och jämföra. Nej. Tänker jag. Smart. Men nu har vi ju då räknat ut volymen till en privatperson då. Ja. Men vad är skillnaden? Räknar du ut på något annat sätt när du ska sälja det till industrin? Ja, för industrin vill ju inte köpa luften. Nej. De har ingen glädje av de här tomrummen emellan. Men det har väl ingen privatperson heller? Nej, men så är det. Nej, så de vill ju bara betala för virket. Och då vill de veta hur stor del av den här högen är virke och stor hög i luft. Så de vill ha fast volymen. Vill de ha. Och då är det många olika parametrar att ta hänsyn till. Det är hur långt virket är, hur rakt det är, hur väl det är lavat. Alltså traven, om det ligger huller om buller. Höjden på traven har betydelse. Tjockleken på barken har betydelse. Diametern på virket. Och sen är det också avsmalning och så vidare. Men om du nu säljer ditt sånt här till industrin, måste du göra de uträkningarna eller när de hämtar detta, har de någon maskin som gör de här uträkningarna inne på? Det är ju en oberoende organisation, virkesmätarförening, som mäter virket när det kommer till industrin. Så industrin får inte mäta det själva, för det blir ju partiska. För då kommer det dit en gubbe och mäter. Ja, så det är ju en gubbe, förstår du. Nej, men det var en könlös gubbe jag pratade. Ja, precis. Det är då sitter någon där och mäter det. Så det blir oberoende. Men sen kan det vara kul att veta hur mycket man skickar iväg också. Mm. För egen skull. Och det, med tiden så får man ju igenom på jämförelsetal erfarenhet. Ju. Men det finns ju tabeller att utgå ifrån. Mm. Har du en sån då? Jag har en sån liggande, så en händelse. Så den kan vi titta på. Ja, spännande. Så här ser den ut då. Så finns det olika utgångstal. Vad står det i den boken nu då? Ja, nu är detta ek, va? Och då har vi ett utgångstal. Utgång från 65%. Vadå 60? Att det är 65% fast volym här. Med volymprocent i högen. Innan man gör några korrigeringar. Och då har vi de här parametrarna. Man gör avdrag för bark.
Om det är för svag spark. Mm. Mm. Och det är normal bark för varje ek. Och sen har vi då diametern på den. Och då kan man ju ta en 10 bitar här och se hur milliametern blir på det. Men nu vet vi att det är gunkor som är hugg mellan 19 och 30, så vet vi att millimetern är 25, säger vi. Och då lägger man på 5%. Så innan drog vi av 6%, för det var normal bark från de här 65. Sen har vi på 5, då är vi tillbaka på 64 då, för utgångshållet var 65. Sen travningen. Hur har det lagt med maskin, tycker du? Ja. Men det är jag som har lagt det, så det är den väl travad ju. Vi säger väl att det är normalt där. Så, och krokigheten. Den är ju i stort sett rak. I och med att det ska gå som golv. Så det blir nolla där också. Kvistning. I och med att det är manuellhukt och det ska gå som golv, så är det väldigt tätt in till stammen. Så det är inga kvistbulor. Och så noll. Avsmalning. Det har vi ju... De är rätt så jämna, va? Ja, det är de. Så vi sätter dem plus 1, så då ligger vi på 66% igen. Så nu har vi inte att snacka om. Nej. Så det blir inget avdrag på det. Nej. Avverkningsavfall. Barkar, grenar emellan. Ingenting. Vedlängden, den är ju då... Var det inte 2? 77, ja. Och den här, så det är ju 0 där. Det är 0. 0, ja. Och sen är den ju rätt så låg, så det blir inga tillägg där. Då hamnar vi på då. 65%. Utgångsläget. Ja, så då vet man det. Så det är ju sån här rolig att ha. Ja, kanske för det. Ja. Mm. Det var väl lite om hur man mäter en trave. Mm. Dels för då den som ska sälja ved och köpa ved, och den som då ska sälja till industrin, bara för att veta hur mycket det verkligen är. Mm. Väldigt bra. Mm. Väldigt bra. Så att, ja, det stora problemet här är ju att hitta penna. Ja, du får det. Jag är ju det direkt lagt i mitt huvud hela tiden. Har det? Ja. Skoj! Nej, det är säkert. Jag var så glad för den pennan. Ja. Skulle inte ha har du den. Fått den eller? Ja, jag fick den på Borgby i fjol. Oj. Jag kan få en nöje. Men alltså, ändå liksom. Nej, men du får gå ner på knä där och leta. Gå ner på knä, det ska vi inte göra. Nej, ja. Det får du övertolka. Okej. Ja, nej men okej. Är det något mer du vill veta? Jag tyckte att det stod att den var från 2019. 15. 15? Ja, vi kanske ska leta upp en som kanske... Det är samma idag. Är det? Det är den som det är som han som sa det. Ja. Jag kom ihåg när jag var hos elektrikern. Och sa att jag hade gammal el, men det sa han, det fanns inte. Mm-hmm. Nej. Nej. Så att det är samma sak, ja. Det var ju en lite snabb YouTube-film hur man mäter och allting sånt där, volym. Ja. Så jag tyckte det här var lärorikt för mig, i alla fall. Mm. Lite enkla knep. Mm. Precis. Ja. Så och, att... Jaha, nu pratar vi bägge två. Exakt. Tar vi om det. Nej, gången jag väl tar en chans. Vi pratar på hela filmen. Okay. Ja. Ja, vi gör det. Vi försöker igen då. Vi försöker igen. Du får jätte... Nej, det funkar inte. Ja, det var några motorcykelkillar. Du har ju haft en motorcykel, Marcus. Ja. Ja. Det var länge sedan. Ja. Det var tidigare. Mm. Den här filmen var jättegivande faktiskt. För mig också. Ja. Fast jag inte säljer eller köper någon ved. Nej. Lite allmän information om man mäter en virkestrave. Mm. Mm. Så tyckte du detta var bra, så får du jättegärna gilla den här filmen eller skriva en kommentar. Och som du brukar säga, Marcus. Prenumerera gärna. Mm. Det hade varit jätteroligt om du vill se mer filmer. Ja, för jag har väldigt blandat i vår kompott. Ja, har vi. Lite om bonderiet och lite om skogen och lite om allt möjligt. Allt möjligt vi hittar på. Det är mest om det som händer på landet. Ja. Som vi har kunskap om. Ja. Precis. Och har vi inte kunskap så tar vi hjälp av experter. Tänker på jordgubbarna. Ja. Mm. Och sen dessutom den här kunskapen som du berättar om idag. Du har ju den kunskapen. Ja. Du är ju utbildad inom detta ämne. Ja. Ja. Ja, nu tänker jag åka hem och så kan du fortsätta leta efter din penna här. Ja.
Precis. Men du får det så jättebra. Mm. Så säger vi så här. Ja. Tack för idag. Tack. Hej. Hej. Hej.